Lite toner och frekvenser och summor av sinusvågor. Vågor heter det. Först har jag en sinusvåg som är 220 hertz. Den låter så här. Mycket fascinerande. Bredvid den så har jag en sinusvåg på 225 hertz. Kan vi lyssna på också. Den är lite högre. Det är inte så lätt att höra, men den är lite högre. Och om man slår ihop de här två, då får man någonting som ser ut så här. Kan vi kolla lite grann på. Sådär. Zoomar vi ut syns det faktiskt lite bättre att vi har liksom en våg som går så här. Amplituden är störst här och sen minst här. Så har vi någon våg som oscillerar däremellan. Det kan vi lyssna på också. Oj, vänta, vi ska trycka sådär då. Då hör man att det är någonting som händer där. Helt plötsligt så får vi en väldigt märkbar effekt mellan de här två. Det här, alltså, det här spåret, alltså summan av de två översta här. Så vi har en sinusvåg plus en annan sinusvåg ger den här lite häftiga grejen. Så det är summan av två, men man kan också uttrycka som produkten av två sinusvågor. En då som ger frekvensen som pågår hela tiden här och en annan som ger den här amplitudgrejen som då har en helt annan frekvens. Här har vi som högst amplitud här och som lägst amplitud. Ni ser att den har blivit kapad här i ljudprogrammet, men det är bara där förstås. Ja, någonting att fundera över och kanske räkna på. Lycka till!